should take it slow. Hej och välkomna till en helt ny video. Kul att du tittar. Vi är på väg till Borås, eller vi är i Borås. Vi ska åka på en höstträff med Saab 7H. Vilket som jag gjort innan, och det är jättetrevligt. Började dagen sådär, gick ut, åkte iväg och tvätta. Ja, det blev bra. Tänkte det är ju torrt på vägarna liksom. För det är jättefint väder, det är sol och gottigheter är det bara rent ut sagt. Men problemet var att det var blött på landsvägarna. Så det är nu bilen sketer när man kommer fram. Och här verkar de inte ha någon självtvätt. Så det är... ser vi löser detta. Eller om vi ska åka lite halvsmutsigt. Jag vet inte hur smutsigt det är. Jag har inte varit ute och tittat där. Men i alla fall, vi kommer åka i karavan. Vi börjar klockan 10 i det avgång. Vi kommer åka 10 mil ungefär. Två stopp på vägen. Och sen ska vi avsluta vid ett café. Grusväg dessutom. Underbart. Men vi kommer att filma lite bilar. Och bara hänga och ha det gött och fika lite. Så får ni hänga med. Ses vi snart. Nu är uppsamlingen klar och vi ska börja glida. Och det är fan. Det är sjukt mycket bilar då faktiskt. Det är riktigt kul. Det är ungefär 30 bilar. Så vi ska se hur den här karavanen kommer att gå. Men på något sätt löser vi nog det. Vi kommer att ses alla på samlingspunkten sen i alla fall. Men jag tror det löser sig. De är duktiga, de som håller i det. Så nu glider vi. Vi har åkt i cirka 25 minuter ungefär tror jag. Och jag måste bara säga, wow, vilka vägar. Slingriga, krokiga, backiga, mycket sjöar, väldigt mycket sjöar. Jättefina hus, jättefin natur, kossor, hundar, katter, allt. Det är alltså grymt fina vägar. Och ni som missar detta, se till att planera in till våren när det kommer mer. För det här är så kul och så värt. Det är sån gemenskap. Och man knyter nya kontakter och allting. Alltså det är helt fantastiskt. Jag hoppas att vi blir fler till nästa gång. Det är grymt kul verkligen. Jag är så tacksam att man kan göra detta. Kolla bara det här huset. Och så bredvid en sjö. Alltså det är... ja, det är helt sjukt gött. Jag älskar det här. Det är så jävla nice. Thank you.
Klarar du backtävlingen nu då? Klarar du backtävlingen nu? Nej, jag vet inte. Jag är osäker på det här. Då satte jag en tejp. Och sen ska du backa ett varv. Och så får vi se vart du hamnar. Som jag ska tro att det är ett varv. Precis. Det ska du känna lätt. Utan att titta med huvudet utanför. Jag kör det. Bertil fuskar nog tror jag. Jag kör det. Gör du. Jag har backat 2,5 varv. Nej, sover jag. Det var lite här. Är du igång? Ja, jag tror det. Vi hamnar på grusvägar. Det var ju, visste vi i och för sig om här, men det är ju görskoj, det skrapar gott. Det är jättekul. Nej men skämt åsido, vi börjar glida mot slutet här. Ska la fika nu och hänga en stund till innan det blir hemgång. Men ja, här glider vi. På grusvägen som sagt. Bilarna är bakom. Skrapa lite. Gött är det. Nej men som sagt, vi får se vad de har för fika där framme, jag vet ingenting. Det återstår att se. Det kommer säkert med på en film. Om det blir en räkmacka, det hoppas jag. För det hade varit väldigt, väldigt gott. Det är jag jättesugen på. Men vi glider vidare på den här grusvägen så ses vi där framme. Nu är inte vägen jättebra här. Här sitter jag och redigerar. Gött är det. Nej, så hittar lite fokus. Där har vi fokus. Ja, som sagt. Jag glömde spela in ett outro där. När vi var på träffen. Och jag glömde även filma fikat. För det var ingen räkmacka. Så det var inget att filma egentligen. Nej, men som sagt. Det var jättemysigt där inne. Och det fick bli en pulled pork wrap. Och sen kanelbulle. Det var jättegott i mig. Som sagt. Tusen tack till alla de som var där. Och gjorde detta. Och ett stort tack till ni som arrangerade. Det var som sagt grymt väder. Det ska vi verkligen ha. Det är ändå september månad. Så det är sen september dessutom. Så det var sjukt kul. Och vad har jag mer att tillägga? Ja, det borde vara fler som jag träffar egentligen. Än vad det är helg. Nej, det kanske blir för mycket. Men som sagt, det är jättekul att träffa ny bekantskap och lära känna lite folk och allt sånt. Men nu ska jag sitta här och redigera klart den här filmen så att den kommer upp. Jag är som sagt jättetrött idag. Precis jobbat, så det ska knoppas ihop så att det kommer ut på tuben och att ni får kolla på materialet som sagt. Och tyckte ni om det så får ni inte glömma att kommentera, prenumerera på kanalen och likea videon så skulle jag bli jätteglad. Det är det som gör att man vill fortsätta med det liksom. Annars har jag nog ingenting mer att tillägga om att, mer än att det var superbra verkligen. Och jag är jättenöjd. Ha det bäst.